Botta Fede, che ama qui. Ja, den är på väg. Den kommer snart och då jävla blir jag täckt för alla. Alltså. Fan Kim, vad skönt att leda för dig. Är du ledig två veckor till? Tre veckor är ledig. Tre veckor. Nu kolla, kolla, kolla. Kolla nu, kolla nu. Nu jävlar. Och så, ja, jag vet.